God eftermiddag och varmt välkomna till denna webbkonferens med Medimi i samband med Medimis bokslutskommuniké 2023. Bolaget idag är representerat av Johan Wiesel, vd för Medimi, och jag som moderator heter Johan Larsson. Jag jobbar som analytiker här på Västra Hamnen. Ni som har varit med förut vet hur det funkar, men vi kommer börja med en kort presentation från bolaget följt av en liten frågestund där jag kommer ställa frågor själv men även frågor från er lyssnare. Och innan jag ger ordet över till dig Johan så vill jag bara påminna om att den här webbkonferensen kommer spelas in och inspelningen kommer finnas tillgänglig på vår YouTube-kanal och på er hemsida. Så med det sagt ger jag ordet över till dig. Tack så mycket. Kort kommer det handla lite kring Medimis affärsmodell och lite kring vår grundprincip. Sen fokuserar vi såklart på diskussionen kring resultatet och analys av framförallt fjärde kvartalet. Också en titt på helåret. Sen kommer vi göra en fördjupning kring marknadsuppdatering. Där pratar jag ganska mycket utifrån det som kanske står i vd-ordet och förhoppningsvis kan vi lägga ut bilden ännu mer. Både vad det gäller vår marknadsuppdatering på våra olika länder men också vägen framåt. Avslutningsvis innan vi kommer in på frågor så tänker jag också att vi ska prata lite grann kring vår kommande teckningsoption. Så, med det sagt, kort bara kring Medimi och Medimis lösning och affärsmodell här. Så för de som är nya in i Medimi, så det som skiljer oss mot alla andra på marknaden är ju att vi har en lösdispenserad metodik där vi jobbar med kassetter. Ni såg bilden på förra sidan hur våra kassetter sätts i vår Medimi Smart. Det gör att vi får en flexibel lösning och det når en bredare målgrupp. Andra typer av patienter. Framförallt i bredden är det att vi kan hantera vid behovsläkemedel. Vi kan också på ett väldigt flexibelt sätt hantera framtidsdispensering. Tittar man då på tids- och kostnadsbesparingar för Medimi Smart så har vi framgångsrikt kunnat samla mycket data framförallt i Danmark där vi tillsammans har gjort ett antal pilotprojekt men också gjort en del studier. Senast nu 2023 så kom det en rapport som visar att man uppnår ungefär en 8% tidsbesparing och en 60% kostnadsbesparing mot att ha en i dagsläget manuell hantering av läkemedel i regionen. Likaså ser vi på många av våra användare att de kommer en bra bit över 99% i följsamhet. Och det är väldigt starkt om man jämför med den generella bilden där globalt pratar man om att man har ungefär 50% följsamhet. Så att det gör skillnad och det känns väldigt bra att kunna leverera så starka siffror vad det gäller både en förbättrad kvalitet, förbättrad följsamhet och förbättrad effektivitet. Tittar vi vidare lite kring vår affärsmodell så jobbar vi framförallt på den nordiska marknaden. Där vi erbjuder en lösning i Danmark i alla fall med en fullt integrerad mjukvarulösning. Vårt flexsystem som gör att man kan administrera och göra förändringar i ordination av läkemedel utan någon egentligen handpåläggning och nå ut till brukarna. Vi sköter vår försäljning både via vissa affärspartners, men också genom direktförsäljning. Lite beroende på hur upphandlingen ser ut och vilka typer av avtal som sluts. Det som är viktigt att komma ihåg är att vår affärsmodell genererar pengar över tid. Det vill säga att vi placerar ut våra enheter som är det med smart placeras ut hos användaren. Och vanligtvis så är det en månadsavgift som betalas av kommun och hemtjänst. Och detta då få en effekt löpande som månadsvis intäkter genereras på vägen. Om vi då går in och tittar på siffrorna och förhoppningsvis ni som lyssnar in här idag har säkert sett rapporten vi levererade här för tidigare på morgonen kring kvartal 4 och vår bokslutskommuniké för 2023. Ska jag tala lite kring siffrorna, framförallt kring nettoomsättningen, så ser vi att, att vi fortsätter att öka. Vi har en ökning för sjätte kvartalet i rad på nettoomsättning och vi når ett resultat på 970 i omsättning. Det är en ökning med 68% med samma tid
Alltså samma kvartal förra året. Vi ser också att vi har ett bättre resultat. Det vill säga både att vi ökar på vår topline, men vi har också lägre kostnader på vägen. Det ser man kanske framför allt om man tittar lite där på full year, alltså helårsleveransen av 2023-siffror. Där ser vi att vi ökar till 3,6 miljoner i omsättning. Och det är i sig själv en ökning med 76% eller nästan 1,5 miljoner upp. Samtidigt så har vi ett resultat och efterfinansierat poster när vi har haft våra omkostnader med också, där vi når ett negativt resultat fortsatt, men det är på 14 miljoner 250 istället för 15 miljoner 400 mot föregående år. Tittar vi sen på likvida medel så är det ju bara intressant att säga vid slutet av perioden. Och särskilt så här vid årsskiftet så kan det vara extra intressant att titta på hur ser vår likvida situation ut. Och där vill jag ju absolut lyfta fram att den emissionen vi gjorde nu, företrädesemissionen vi gjorde här och som blir klar i december, har en stor inverkan på den. Och jag vill återigen passa på att tacka alla engagerade aktieägare, både i de anskaffningar ni gjorde och ansträngningar ni gjorde för att gå med i emissionen, men också den oerhört trevliga dialog vi hade fortlöpande där. Så stor del av de likvida medel som vi har vid slutet av året är relaterat till företrädesemissionen, men också kring det lån som vi tog på Almi på 3 miljoner. Tittar vi sen avslutande också på kassaflödet från den löpande verksamheten, så ser vi att vi har ett bättre resultat där också. Så att vi har ett negativt såklart kassaflöde, men runt 3,1 miljoner. Om vi jämför med föregående år, samma kvartal, så har vi 4,7. Och tittar vi också, jämför helåret, så ser vi att kassaflödet har varit en mindre negativ än tidigare år. Och det ligger lite i linje med det arbetet vi har gjort. Och läser man vd-ordet som jag skrev samman till den här rapporten, så har det varit två fokusområden sedan jag kom in i bolaget här. Och det har ju varit kostnadsfokus, där vi har arbetat hårt för att strukturera om vår kostnadsbas och också begränsa många av de utgifter vi har haft. Men också såklart att försöka driva en ökad omsättning och ökad försäljning. Tittar vi lite mer i detalj kring de här siffrorna och ger lite återkoppling kring det, som jag börjar just på omsättningssidan, så säger vi att det är en ökning för sjätte kvartalet i rad. Tittar vi på den grafen som ni ser på höger sida, så har vi en konsekvensmässig ökning kvartal för kvartal. Man ser också att framför allt här nu under 2023 så har vi haft och vi har lyft vår bas. Så redan i Q2 så hade vi ett lyft och vi fortsatte att öka något i Q3. Vår förhoppning såklart var att vi hade kommit ännu högre här i Q4, men av olika anledningar och omständigheter så kom vi in strax över vårt tidigare resultat. Tittar man sen också över tid och jämför det här egentligen från starten av 2021, så löpande under de tre senaste åren så har vi en ökning med 340, mer än 340%. Vilket är starka siffror såklart, från en ganska så låg bas. Jag nämnde redan i förra sliden där lite kring våra kostnader och att de har minskat under kvartalet. Och jämför man dem här rakt av så ser vi den effekten. Jämfört med då Q4 förra året. Nu kan man också se att tidigare vi haft, och ni som varit med tidigare vet att under tredje kvartalet förra året, det vill säga 2022, så gjorde vi en förändring i hur vi gör jämförelse på våra avskrivningar. Så detta är egentligen första kvartalet nu, ett år senare, där vi får full effekt på det och kan göra en jämförelse som är mer korrekt att jämföra. Så vi jämför äpplen mot äpplen. Vi ser också att vi har kunnat driva ner ganska stora delar av våra verksamhetsrelaterade kostnader. Bland annat såklart genom en begränsad tillverkning. Vi hade en viss ökning i slutet av året, vilket hade en kassaflödeseffekt såklart.
Men vi har haft begränsad tillverkning både av enheter och av vår förbrukningsmaterial, men också begränsat vår användning av konsulter. Så att vi har kanske lagt mindre relaterat till vår utveckling, vilket var ett strategiskt val vi gjorde i samband med att vi hade ont om pengar och innan emissionen var färdig. Tittar vi sen också då på resultat efter finansiella poster så är det starkare detta året än tidigare år. Och här ser vi en effekt på kvartalet där vi är 10% bättre siffror. Så kom vi in på 3,9, minus 3,9. Och tittar vi på helåret så har vi då en effekt på 14, minus 14 miljoner som jag visade på förra sidan. Och det har då totalt en effekt som motsvarar en 8% förbättring än föregående år. Avslutningsvis, just kring kassaflödet så säger jag att Q4 är ett lägre om vi jämför både mot tidigare Q4 föregående år, men också om jag jämför mot det tidigare kvartal detta året. Så att vi har haft en ganska så god, eller väldigt god kontroll på vår finansiella situation och de pengar som har strömmat ut under både Q3 men också under Q4. Även om det ökar lite grann där. Och sen så tittar man då också, de som är intresserade av kassaflöde efter finansiella poster, så har vi absolut den positiva effekten relaterat till emissionen och det lånet vi tog under Q4. Så, går vi vidare och pratar lite mer kring det här med marknad och marknadsuppdatering, så kommer det vara ganska mycket relaterat till en del av de punkter jag pratade om i mitt VD-ord i den rapporten vi levererade. Jag brukar fokusera lite på Danmark inledningsvis och Danmark är ju också där vi driver mycket av vår framgång. Jag har en stor del av vår tillväxt. Och tittar man då på liksom grunderna i hur Danmark ser ut så är det framförallt att vi har haft ett avtal under ganska lång tid nu med Region Nordjylland där timavtalet innebär att vi har installation i 7 av 9 kommuner. Aalborg är fortsatt den absolut största kommunen. Vi ser också att de fortsätter att öka, men också att det finns vidare tillväxt i flera av de andra kommunerna. Tittar vi sen på Region Mitt och Region Mittjylland så är det kanske den som har varit mest intressant under Q4 här och också utifrån den annonsering vi gjorde med det nyförhandlade avtalet. Vi har tidigare varit i en proof of concept eller POC. Och det har fortlöpt under en tid. Men här kunde vi då under Q4 förhandla fram ett eget direktavtal med regionen genom Felles Service Center. Så Felles Service Center är som en inköpsorganisation för de 19 kommunerna som finns i regionen. Och vi har förhandlat fram det här avtalet som ett ramavtal med Felles Service Center. Jag fick frågan innan hur stort det här kan bli. Ja, i vår värld så är det här den absolut största möjligheten som vi har känner att vi har haft som bolag. I sig själv så kan de 19 kommunerna vara av 3 av de är kommuner där vi har varit etablerade. Så har vi fortsatt en potential att öka väldigt mycket i de andra kommunerna. Det krävs på samma sätt som innan att man ska göra en uppstart och komma igång i respektive kommun. Men stegen från att avropa från det här avtalet är mycket enklare för kommunen och det behövs mindre formalitet i relation till nya avtal. Utan avtalet som vi har kunnat teckna med Felles Service Center ger den möjligheten att kunna gå in och föra diskussioner med samtliga av de kommunerna som är intresserade i Region Mitt. Vi ser också att det här är någonting vi har lagt mycket tid på nu i Q4 2023, men det är också ett av våra absolut största fokusområden för 2024 nu för att identifiera de här kommunerna, jobba med dem och föra de här diskussionerna för att ytterligare implementera med Medimi Smart. Tittar vi sen också under Region Syd så är ju Vise-projektet en tydlig framgång. Där vi då som bolag, eller Medicare och Medimi som bolag kom in.
Det är en funding, alltså pengar som har sökts av VISE-projektet som faciliteras av universitetet för Lillebält, UCL, och där två stycken kommuner, så Nordfyn i Region Syd men också Helsingörs kommun, kommer delta. Fokus på det här projektet som är under 3 års tid, det är att man ska komma upp i stordrift. Att man ska implementera och sätta upp välfärdsteknologi i hemmet. Så det är väldigt attraktivt för oss att vara del av detta och att komma igång ordentligt på två nya kommuner som förhoppningsvis ska kunna etablera en bra bas för oss framåt också. Avslutningsvis här då kring den danska sidan så pratar jag också lite kring Själland. Man ska för tydlighetens skull också säga att Helsingörs kommun som jag nämnde där tidigare, det är ju en del av Region Huvudstaden. Så det gör också att vi genom det VISE-projektet etablerar oss på alla 5 regionerna i Danmark. Men bara för att nämna också kring Region Själland så är det ju i Næstved som det är igång. Det påbörjades under 2023 och vi har sett under loppet av 2023 en stabil och fortsatt ökning av antalet användare och installerade enheter. Vi vann ju det upphandlingen genom ett så kallat funktionsupphandling eller profylaxupphandling i starten av förra året. Och vi som sagt fortsätter öka där också. Så det är kort kring Danmark. Återigen vill jag göra tydligt att Danmark är ett starkt tillväxtområde för oss. Tittar vi sen på de övriga nordiska länderna så börjar med Finland och ni som har varit med här vet också att vi har genomfört men också avslutat den pilotprojekt som vi hade i Österbottens välfärdsområde. Och anledningen till det är helt enkelt att pengarna som Tullkotli-projektet hade, det levererades från den finska staten och det var ett begränsad tid eller begränsat mängd pengar för det projektet. Vi fick en positiv utvärdering. Vi var också uppe och hade delutvärdering tillsammans med projektet och fick en bra återkoppling både från brukare och användare. Både vid en delleverans under Q4 men också i slutrapporteringen här. Tyvärr kan man säga att vi hade inte möjlighet att kunna driva den vidare. Och vår förhoppning var såklart att vi skulle kunna ingått i direktavtal vidare. Men där har då Österbottens välfärdsområde valt att säga att man stannar där och att om intresse finns från kommunens sida, regionens sida, så kommer man driva det genom en specifik upphandling framöver. Så där är klart att vi jobbar vidare, även om det inte finns en konkret punkt för oss i dagsläget. Fortsätter vi sedan in på Norge och avslutningsvis Finland, Sverige, så kommer vi prata om Norge framför allt kring Gjøvik kommun. Och ni som har varit med kommer kanske ihåg att i slutet av september så kom vi igång med det pilotprojektet i Gjøviks kommun och har under Q4 drivit det framåt tillsammans med vår partner HEPO. Projektet har också varit en framgång framför allt där vi kan se en stark organisation i Gjøviks kommun med en digitaliseringsledare som har satt upp och drivit många av de här frågorna och också varit den som koordinerat mycket av aktiviteterna mellan apotek och HEPO och oss som leverantör. Vi tänker också tillsammans med HEPO att pilotprojektet i Gjøvik är också en anledning för oss att prata utifrån det positiva caset och också använda det caset ut till andra kommuner i Norge för vidare demonstration. Så att där har vi ökat vår närvaro och ökat aktivitet tillsammans med HEPO. Avslutningsvis då Sverige och här nämner jag bara kort kring Umeå. Hade faktiskt samtal med Umeå just sen som igår. Och vi är inte helt igång i Umeå. Där har funnits lite intentioner men det har också funnits en del utmaningar. Framför allt då från kommunens sida och det vill jag göra tydligt att vi gör vad vi kan från vår sida för att kunna vara behjälpliga att både identifiera lämpliga brukare och användare för kommunen men också diskutera uppstart, implementering och hur man ska sätta styrning i projektet. Så jag hoppas nu att under det gav ingenting under Q4 här, men jag hoppas att
under detta kvartalet nu i 2024 att vi ska komma igång. Sen kan man då säga att utöver det så har vi också jobbat ganska mycket med att ha en del dialogmöten, både i relation till upphandlingar. Vi ser framförallt på den svenska marknaden att det kommer ganska många upphandlingar där en del eller de flesta av dem har varit definierade bara med specifika krav för dospåsar. Samtidigt som vi vet från Umeå att man också har varit öppen för att ta in en ny teknologi. Bland annat hade vi en god dialog med SKR kring de här frågorna också för att lyfta fram på hur man kan göra en upphandling som blir gällande både för möjligheter med en dospåselösning men också för lösdispenserade system som Medimi Smart. Där är väl de stora sakerna. Jag vill bara lite snabbt innan vi kommer in på frågor och svar också nämna lite grann kring teckningsoption 7. Jag har fått några frågor kring det senaste veckan och vi går också ut med information mer kring teckningsoption 7 nu på vår hemsida. Men bara för att titta lite på villkoren så har vi ungefär 96 miljoner aktier som emitterades genom den företrädesemissionen som gjordes 2022. Det som är viktigt här, och det är egentligen det ni ser på den övergripande bilden, att vi går in här om några veckor med en beräkningsperiod, alltså 10 dagar från den 26 februari till den 8 mars, som är beräkningsperiod. Och sen så finns teckningsperioden, där man ska vara aktiv själv för att driva sin teckning. Och sen kommer utfallet där strax efter. Det man också har med sig, och den sista punkten där, det är att villkoren ändras ju lite grann genom den emissionen vi gjorde nu 2023. Så att istället för att en teckningsoption berättigar till en aktie så blir effekten nu efter omräkning att den genererar då 1,02 aktier. Men teckningsoptionen kommer vi också prata mer om i ett specifikt möte. Så vi kommer ha på motsvarande sätt webbmöte som nu med digital informationsträff under teckningsperioden. Så i början av teckningsperioden runt 12-13 mars kommer vi skicka ut en inbjudan för att kunna prata specifikt frågor relaterat till teckningsoption. Så, det var kort om den biten också. Nu tänker jag att vi går över egentligen och fokuserar mer då kring frågor och svar eller Q&A. Och då vet jag att Johan också är på väg in här så att vi får möjligheten att titta på varandra istället. Ja, tack så mycket för det, Johan. Jag tänkte börja med lite frågor kring försäljning då och Danmark, framförallt om era målsättningar. Ni har haft som målsättning att dubbla er försäljning, även nu nästa år, 2024. Bibehåller ni den målsättningen? Absolut. Vi är helt säkra på att vi kommer jobba fortsatt mot det målet med dubblad omsättning här för 2024. Ja. Och då undrar jag lite så här konkret, främst vart den här försäljningsökningen kommer komma ifrån. Om det är tänkt att det ska främst komma från Danmark med tillväxt där, eller om det förutsätter att några av de nya marknaderna kommer igång ordentligt. Ja, i ett drömscenario så vill vi ju såklart komma igång också i de andra marknaderna. Men tittar vi bara rent leveransmässigt så är det i Danmark vi har lyckats väl och vi har fortsatt god potential att utöka vår tillväxt i Danmark. Så vi kan nå det resultatet och den omsättningsmål som vi vill under 2024 genom en expansion i Danmark. Ja. Och då har vi kommit till de här 19 kommunerna som ni nu har fått avtal med. Om du på något sätt kan liksom konkretisera hur stor ökning i omsättningen kan de här omvandlas till, eller vad innebär det här egentligen? Det är alltid svårt att prata exakta siffror i relation till varje enskild kommun, men vi bedömer att det har en oerhört stor potential för oss. Det här är det största kontraktet vi har gjort och vi är igång sedan innan i Region Nord, en del i Mittjylland men också på Själland. Med det här kontraktet så är det 19 kommuner varav 3 används sedan tidigare i en begränsad omfång så att vi kan ha tillväxt på alla de här och starta upp nya. Sen ska ju varje då kommun också komma igång såklart, men det innebär en god möjlighet för oss att driva mot det målet som vi har för 2024. Jag fattar. Men så då för att sammanfatta det lite så ska egentligen Danmark ska egentligen räcka för att dubblera omsättningen även 2024 då?
Så kan man uttrycka det, ja. Ja. Och då tänkte jag även lite kring, för ni har ju, er utveckling går ju väldigt framåt i Danmark, men det står lite mer stilla på de andra marknaderna. Och då undrar jag om, finns det någon typ av synergieffekter länderna emellan? Har kommunerna någon typ av kommunikation med varandra? Att de kan se hur det funkar i Danmark och det skulle kunna göra så att det går snabbare i de andra länderna? Eller är de liksom helt självständiga? Nej, men det finns ju ett visst utbyte, kanske begränsat, men jag vet att vi är med i en del forum för Life Science Danmark till exempel, där man försöker facilitera den typen av möten och där man har viss utväxling. Annars så är det klart att mycket av besluten sker genom det nationella och regionala och ner på kommunnivå. Ja. Så det är väl där det sker mest aktivitet. Ja, jag förstår. Jag säger att det börjar komma in lite frågor kring er företrädesemission. Jag tänkte bara, innan vi går in på det, så har du pratat en del om kostnadsbesparingar, om att ni har dragit ner på kostnaderna i år. Jag tänkte även framåt hur det ser ut. Kommer ni göra ytterligare kostnadsbesparingar eller hur ser arbetet ut kring det? Så det har varit ett stort kostnadsfokus sen jag kom in, så, och det kanske är naturligt att man som ny vd också lägger mycket energi på att liksom granska och gå igenom mycket av de kostnader och kostnadsbasen som man har och utmana på en del av de grunderna som kanske funnits. Så att, jag vill påstå, och sen var det också situationen vi hade här i Q4 med en skral kassa och en emission på gång. Så att vi var tvungna att sätta liksom en hård begränsning på hur vi spenderar våra pengar. Ja. Det som är positivt i min värld är att jag tycker att vi kommit ut nu med en bra bas där vi har liksom genomlyst mycket av våra kostnader och att vi har liksom förberett oss lite framåt. Vi vet ju att råvarupriset stiger, transportpriserna stiger och samtidigt så försöker vi driva liksom verksamheten framåt med högre marginal. Ja. Ja, så de här frågorna som kom in kring företrädesemissionen handlar väldigt stort om hur länge den här kassan kommer räcka och hur stor installerade enhetsbas behöver ni för att kunna liksom stå på egna ben? Ja, den frågan med både kring break-even och kring installerad bas, det händer att vi får, och de som har varit med oss tidigare vet ju också att det är en siffra vi inte brukar gå ut med utan att prata så om, utan gå igenom och granska vårt bokslut här, eller bokslutskommunikén och siffrorna tillsammans med vd-ordet, så tror jag att man får en ganska bra bild över hur långt räcker pengarna vid detta tillfället. Ja. Likaså vad det gäller installerad bas så pratar vi om att vi har en ökning, men vi ökar vår omsättning snabbare. Det vill säga att vi har gjort en bättre affär under 2023 än vad vi gjort tidigare. Ja, jag förstår. Och sen ytterligare fråga från publiken då. När kan det tänka sig, eller kan det tänka sig komma en skalbar lösning för privatpersoner? Ja, den frågan har vi också pratat lite grann om, och det ligger inte riktigt i vår affärsmodell att nå ut till privatpersoner direkt, utan vi jobbar ju snarare genom affär via då region, kommun, hemtjänst eller genom våra partners och distributörer. Så jag tror att det är inte riktigt vår plan att försöka nå konsumentmarknaden på det sättet. Nej, jag förstår. Om vi backar tillbaka lite då till marknaderna och Finland. Vad är nästa steg för er i Finland nu? Finns det något ni kan göra eller inväntar ni svar egentligen? Ja, alltså man vill alltid göra saker. Ja. Och att sitta och vänta är inte en aktiv aktivitet. Vi försöker jobba för att påverka nu framåt. Vi fick ju det beskedet att eftersom man går från det statliga medlet i ett projekt till att man nu ska driva det själv, så kommer det i så fall gå igenom en upphandling. Och där vill vi ju såklart vara med och påverka hur en sån eventuell upphandling skulle kunna se ut. Ja. Och sen även en fråga som har kommit in kring Midtjylland. Om ni är ensamma med att ha skrivit ett avtal med FSC, om ni har exklusivitetsrätt där eller hur det ser ut? Ja, vi är ensamma på det avtalet, och det är också att vår lösning med lösdispensering är väldigt unik, så att det är bara vi som har skrivit ett sådant avtal. Sen finns det ingen exklusivitet, utan att Fälleservicecenter kan absolut skriva andra avtal
om de vill det. Men där tror jag att det blir lite svårare eftersom det finns flera aktörer med liknande lösningar vad det gäller dospåsar, så är det svårare då att skriva kanske ett direktavtal med en verksamhet. Ja. Och sen i rapporten framgick det även att ni under kvartalet har startat ett danskt dotterbolag, Medicare. Mm. Jag tänkte om du kunde berätta lite mer om det här, vad det innebär för Medimi och framförallt er verksamhet i Danmark då? Ja men absolut, just Medicare är ju ett inarbetat varumärkesnamn ska jag säga i Danmark och det har ju också varit i grund för mycket av det material vi har skapat där och framgången i Danmark. Så att vi använder det som ett dotterbolag för vår verksamhet i Danmark och vi har satt upp det precis nu vid årsskiftet och jobbar här under kvartal 1 i 2024 för att göra det mer operationellt kan man säga. Ja. Ja och sen tänkte jag en liten sista fråga här om det inte kommer in något på slutet. Om du ser några framtida triggers som du tror skulle kunna höja aktiekursen eller vad tror du är mest spännande i närtid? Ja, triggers för aktiemarknaden den tror jag är svår för mig att svara på. Kanske inte helt korrekt om jag ska försöka mig på det. Så mitt fokus här är ju att driva en bra omsättning och en bra vinst för bolaget. Kan hålla kostnaden ner också och så är jag övertygad om att vi kan få en positiv utveckling också på aktiemarknaden. Men ja, det gäller liksom att arbeta hårt för vår del för att nå fram dit vi vill. Ja, jag förstår. Stort tack för att du kom hit och presentera och fram emot följare under 2024 så hoppas jag att vi ses till nästa kvartal. Ja, stort tack själv.